foto Paul Chiasson, APT en frustrerad Anna Hasselborg efter en miss i matchen mot Kanada. Sportbladet 22 mars 2018 klockan 7.13 lag Anna Hasselborg förlorade mot Kanada med 8-4 i curling, VM i kanadensiska North Bay. Kanadensiskorna tog ledningen från start och höll undan hela vägen. Det finns något som kallas en bra miss, men vi gjorde inga bra missar idag. Vi gjorde bara dåliga missar, säger Anna Hasselborg efter förlusten, enligt The Globe and Mail. Innan förlusten hade det blågula och guldlaget tagit 8 raka segrar i turneringen. Kanada, som är obesegrade, leder nu grundserien. Sverige ligger 2 och Sydkorea 3. Vi gick ut idag och gjorde vad vi kunde. Det fungerade bevisligen, men nu måste vi hålla i, säger kanadensiskan Jill Officer. Sveriges alla medaljer i OS 2018-00, 4222 mars 2018 klockan 7.13 artikeln handlar om.